Vänta lite en stund bara. Aj. Nu är det så att det är väldigt ljus. Så om jag lägger datan lite. Om jag flyttar. Om jag flyttar på den lite. Vart ska jag ligga här? Oj. Där! Så där! Ja. Ja, nu måste jag stå upp eller? Vänta. Så, eller? Ja, bra. Är det för duga? Jag har en liten utmaning nu. Och det var från en tjej och hon heter Lucia. Santa Lucia. Nej, jag ska. Men ja. Och då sa hon att jag skulle laga en jättesur sallad. Eller så här, bara själva med lime. Inte citron. Hon sa med lime. Med socker och med lite så här vanlig isbergssallad. Och jag har gjort det, jag har inte gjort så mycket för jag får inte använda så mycket heller. Alltså så mycket lime för de har väldigt högt pris nu. 3 för en 18 kronor. Väldigt dyrt. Vänta lite, jag måste bara äta den, det var så gott. Då har jag lagat den här. Jag gjorde jättemycket men nu har jag ätit så att det inte blir så mycket. Ser ut så. Det är sån här juice då från lime. Om ni undrar vad som är där i, då är det sån här isbergssallad. Isbergssallad. Och då vill hon att jag dricker upp det här utan någon stopp. Och då ska jag det, men först ska jag ta upp själva isbergssalladen. Annars kan jag fastna i halsen. Men jag tror inte jag ni vill, för jag vill inte det här. Mm. Jag är för ung för det. Mm, det är så gott! Pappa trodde jag var lite galen när jag håller på med det här. Okej, jag ska äta upp det här så fortsätter jag med den här videoklippen lite senare. När jag är klar med isbergssalladen. Hejdå!